Under två söndagar, det här är den tredje, så talar vi om några väldigt grundläggande termer i kristen tro. Vi har stannat inför tidigare det som vi i inomkyrkligt kallar för frälsning och helgelse. Pånyttfödelse är det som Bibeln ofta använder, att man ska bli född på nytt. Och sen följer det att man faktiskt själv har ansvar för hur man lever det kristna livet. Det tredje jag tänkte vi skulle stanna inför idag, det är kallelse. För de här tre, de hänger ihop. Ganska ofta så tänker vi så här, att först så blir vi frälsta och sen blir vi helgade. Först får vi syndernas förlåtelse. Sen ser vi till att på något sätt leva upp till vår bekännelse. Och så småningom skulle Gud sen ge en kallelse. Den där tanken tror jag nästan alla har. Faktum är att när Bibeln talar om det här så vänds det precis åt andra hållet. Överallt i bibeltexterna så är det så att Gud har lagt ner kallelsen redan i skapelsen. Redan från början. Så när vi kommer till tro, när vi blir frälsta, då återupptäcker vi, eller då ser vi klart det Gud hade lagt ner redan från början. Det vill säga, det börjar redan vid vår tillblivelse, så lägger Gud ner en uppgift och ett uppdrag hos en människa. Att bli kristen, det är alltid kopplat till att ta sig an det som Gud från början hade lagt ner i våra liv. Det vill säga, det är inte så att vi förtjänar frälsningen. Lika lite är det så att vi är med ett heligt eller helgat liv presterar att få tjäna Gud. Utan det börjar innan. Gud lägger ner talang och gåvor, pund och talenter som Bibeln talar om. Och det är nedlagt hos varje människa. Vi ska läsa från första kungaboken, och vi återkommer till de här grundläggande principerna idag. Första kungaboken 19. När man ska försöka fånga i bibeltexterna det som vi har kommit att kalla för kallelse, det vill säga den personliga upplevelsen av att faktiskt ha identifierat en uppgift i mitt liv, då blir det ganska svårt, för Bibeln är på ett sätt väldigt tydlig. Det handlar om konkreta resor att göra, det handlar om konkreta saker att göra. Men själva upplevelsen utav kallelse, det har faktiskt med det andliga att göra. Så kallelsen, begreppet att Gud har en tanke med oss, det griper in på samtliga plan i en människas liv. I första kungaboken 19 och vers 19, där möter vi Elia och Elisa. Det står så här att Elia gick därifrån. När han fann Elisa, Shafats son, var denne ute och plöjde. 12 par oxar hade han framför sig. Den 12:e körde han själv. Elia gick fram och kastade sin mantel över honom. Då lämnade Elisa oxarna och sprang efter Elia och bad honom: låt mig först gå och kyssa min far och mor till avsked. Sedan ska jag följa dig. Elia svarade: gå tillbaka. Du förstår väl vad jag har gjort med dig. Elisa gick tillbaka, tog de båda oxarna och slaktade dem. Med oket som bränsle tillagade han köttet och gav det åt folket att äta. Sedan bröt han upp och följde Elia som hans tjänare. Elia går och kastar en mantel över den yngre Elisa. Ordet för mantel i bibeltexten som vi har översatt, enkelt mantel, det skulle också kunna stå för han kastar sin glans eller prakt, sin ära. Det vill säga, det är inte bara så att det ligger någonting här, har du ett uppdrag. Utan med Elisas kallelse så följer också någonting som är distinkt och har med det gudomliga att göra. Elia går fram och kastar sin härlighet, eller Guds härlighet som vidrör Elisa. Det vill säga, kallelsen, du vet väl vad jag har gjort med dig. Det är helt utan tvekan så att du kan identifiera att någonting har hänt med ditt inre. Det vill säga, kallelsen, det har med det djupaste hos en människa att göra. Och samtidigt har det med de mest konkreta och uppenbara saker. Yrkesval.
vad jag satsar på i livet, vad det är som verkligen tryggar mig och gör att jag känner att här är någonting som är jag. Man säger ju så här att man är i sitt esse. Det är väl en sån här taftologi. Man är i sitt vara. Man är där jag har tänkt, där det var tänkt från början att jag skulle vara. Jag är som fisken i vattnet. Det har med kallelse att göra. Varje människa, om vi skulle använda den här bilden om Elia och Elisa. Varje människa har en kallelse slängd över sitt liv. Varje människa som Herren Gud själv tillåter att bli till har en kallelse. Det är aldrig så att någon människa och tillblivelsen är en slump. Utan Gud är med ända från början. Det finns en plan och en tanke. Det kan vara som i Elisas fall att ta upp en annan persons mantel. En kallelse som skulle föras vidare in i en ny generation. Kallelsen är svår att fånga i ord. Vi ska bara ta ett par exempel här. Apostlagärningarna 26 och 19. Här är det Paulus som i en rättegångssituation, han har nått högt upp i den romerska rättshierarkin. Och så står han då inför kung Agrippa och då förklarar han den här märkliga upplevelsen på Damaskusvägen. Den förklarar Paulus så här: därför kung Agrippa kunde jag inte annat än lyda denna syn från himlen. För de som var med på Damaskusvägen, de som var resesällskap till Paulus, var det här väldigt svårt. Några hörde rösten men såg ingen. Några andra, de såg men de hörde inget. Men för Paulus var det tydligt. Jag kunde inte annat än lyda det här tilltalet, synen från himlen. Det vill säga Gud hade lagt ner något från början. Går vi vidare fram i Apostlagärningarna 22. Så är det så att vi ser tydligt att Paulus kallelse fanns där före omvändelsen. Det här jag sa alldeles nyss. I 14 versen i Apostlagärningarna 22 så står det så här. Han sa, våra fäders Gud har utvalt dig till att få kunskap om hans vilja, till att se den rättfärdige och till att höra hans röst. Du ska bli hans vittne och berätta för alla människor vad du har sett och hört. Tveka inte. Åkalla hans namn. Och låt dig genast döpas och tvättas ren från dina synder. Lägger du märke till hur det stod om du lyssnar noggrant så sades det så här om den kallade. Våra fäders Gud har utvalt dig till att få kunskap. Det sägs alltså till den som ännu inte var döpt, ännu inte hade tvättats ren från sina synder. Det vill säga utkårelsen, den ligger där redan från början. Det vill säga, det är ingen tillfällighet vilken typ av begåvning Gud lägger ner i en människas liv. Det är ingen tillfällighet vad det är du känner att här är friläget i mitt liv. Det är ganska logiskt. Det är inte alls otroligt att om du kan sjunga så har Gud menat att du ska sjunga. Är du en hejare på matematik? Ja, men det är ju inte helt otroligt att Gud har tänkt något åt det hållet. Det här är väldigt nära för kallelsen är både konkret och har med tilltalet att göra. Det går inte när du läser bibeltexten och definierar exakt så här är det. Det går inte att göra en sån här, jag håller på att säga svensk-tysk teologisk modell och säga så här går det alltid till, så här är det alltid. Utan det varierar, det är individuellt i texterna. Paulus han tar upp den här tanketråden i andra Timoteusbrevet 1. Och därifrån vers 9, där står det så här att han, det vill säga Gud har räddat oss och kallat oss med en helig kallelse, inte på grund av våra gärningar, utan genom sitt beslut och sin nåd som han skänkte oss i Kristus Jesus redan före tidens början. Men som har blivit uppenbar nu när vår frälsare Kristus Jesus trätt fram. Lägger du märke till hur det stod här? Han har kallat oss med en helig kallelse, inte på grund av att vi har fixat ett kristet liv. Inte på grund av våra gärningar, utan genom ett beslut och nåd så skänker han det i Kristus. Och det var tänkt redan före tidens början. Det vill säga i varje människas liv, och det gäller inte bara någon annan, det gäller dig. I ditt liv så la Gud ner
det vi benämner kallelse. Det här handlar inte bara om de som tydligt ska finnas dagligdags i ett församlingsarbete eller bli förkunnare eller missionärer eller något sånt. Nej, kallelsen, den läggs hos varje människa. Ditt liv fanns till i Guds tanke redan innan det blev till inuti din mamma. Det vill säga, Gud har en tanke och en plan. Kallelsen är från början. Kallelsen är en gudomlig beröring i gudomlig närhet. En sång som beskriver det här ganska bra, den går knappt att översätta på svenska, men den är ju väldigt känd, så de flesta i alla fall inom kyrkan har hört den här "He touched me". Jag tror Elvis sjunger den också. Han berörde mig, han snuddade vid mig. Det fanns någonting av det heliga som har berört mig. Jag har ännu inte sett någon bra översättning på detta. He touched me. Nu har ni något att tänka på, ni som sysslar med språk. Hur översätter man det? Men han vidrörde mig. Jag är lika viss om att Gud har lagt ner något. Att jag är berörd av det heliga som att jag finns till. Därför att det är så konkret, och jag har upptäckt hos väldigt många människor, också hos mig själv, att mycket kan man vara så där liksom fundersam runt, men medvetenheten om att det är något speciellt med mitt liv, den finns där hos alla. Det är ju det som vi säger när någon människa upplever sig kränkt. Vad är det som har hänt? Jo, någon har fimpat ditt liv under fotsulorna. Det vill säga, man har inte sett vad Gud har lagt ner hos dig. Och det uppfattar vi som kränkning, därför att vi är så starkt medvetna om att mitt liv, det har inte kommit till av en slump. Ditt liv, det är inte där bara på grund av en olyckshändelse, utan Gud tänkte en tanke. Han har en plan med varje människas liv. Det var en plan när du tog ditt första andetag, och Gud vet när du ska ta ditt sista. Och däremellan så är det någonting som Gud har planerat. Det är inte slumpvis, godtyckligt, nyckfullt, utan Gud har lagt ner någonting som du ska göra. Att tro, det är inte att begripa. Tro, det är att hitta det som är tänkt för mitt liv. Ibland så har ju vi på något sätt, när det nu började, kommit i kristna församlingar att på något vis bara hänga med och så säga att tron ska definieras i meningen att möjliggöra att hålla för troligt eller kunna bevisa. Det verkliga i livet, meningen med mitt liv, det ligger utanför det som idag är vetenskapligt bevisbart. Det innebär inte att det har en mindre relevans i en människas liv. Det finns ju frågor som ligger där också. Försök att bevisa kärlek, den som kan. Försök att bevisa affektion, eller jag känner för att köpa någonting. Det går ju inte att bevisa. Visst kan man hitta lite såna här argument. Men det blir väldigt märkligt när man försöker att berätta, jo, jag är kär därför att, då ska du ge någon slags rationella förklaringar. Svärfar är rik eller något sånt där. Du hör hur illa det låter. Det blir fruktansvärt konstigt. Varför? Jo, därför att de stora frågorna i livet är förankrade utanför detta. Men en lika stark verklighet, nämligen det andliga. Så när människa känner, upplever, förstår, inte kan annat än att lyda den himmelska synen, eller som Elia sa, du vet ju vad jag har gjort med dig. Du har fått någonting slängt över ditt liv. När det här sker hos en människa så är det lika verkligt som det väg och mätbara. Därför att det påverkar mitt liv så starkt. Man får helt plötsligt tro att det är möjligt. Att vårda sin kallelse är faktiskt att bevara tron på att det i mitt liv är möjligt, det Gud har sagt. Jag bevarar tron på Gud, självklart tron på andra människor. Det kan vara jobbigt. Och tron på att jag själv ska få vara med om det här. Så fort fienden berövar oss detta med framtiden, då har man berövat oss något av det Gud från början ville. Det här vet ju vi. Jag har sagt det förr i talarstolen, och det är så slående. Om vi skulle gå upp på söndagsskolan nu och så frågar vi de små barnen, vad vill du bli när du blir stor? Någon skulle säga, jag vet inte, för de blir lite blyga. Men skrapar du lite grann där, så finns det någon slags livsdröm. Och den tar ju vi vuxna för självklar att den finns där. Jo, men jag ska bli vad det nu är för något. Vad ska man bli nu för tiden? Dokusåpastjärna, är det det som ska vara? Något sånt där. Jag ska bli någonting.
Vad är det som vi tar för självklart? Jo, att livsdrömmen finns där. Det är självklart hos 4-5-åringen att man bär drömmen om sitt eget liv. Varför? Jo, därför att Gud har lagt ner drömmen hos en människa. Sen förädlas det där, så läggs det till rätta, så tar det kontur och form. Man upptäcker, här ligger min begåvning i mänsklig mening. Här har Gud lagt ner talang. Här finns den andliga nådegåvor och annat, den andliga begåvningen adderad till. Det förädlas, så jag upptäcker inte någonting nytt, utan det som Gud redan från början la ner i en människas liv. Alla människor har en kallelse, alla människor har detta, och det ger en sund självkänsla. Det här handlar inte om ålder eller om andlig erfarenhet, utan andlig erfarenhet, ålder, helgelse, allt det här, det är ju till för att upptäcka det Gud redan har lagt ner. Varje förälder som tar emot ett nyfött barn och står med det, det är som någon sån här julsång, att man håller himlen i sin famn. Det finns något av detta, för det har med Gud att göra, det Gud lägger ner hos en enskild människa. Kallelsen har några sådana här principiella saker. Kallelsen är aldrig att lämna världen. Det kan du inte hitta i Bibeln, mer än enstaka tillfällen man drar sig undan för bön. Det finns alltså inte i Bibeln exempel på att kallelsen är världsfrånvändhet. Tvärtom. Jesus, han ber för de kallade i Johannes evangeliet 17 kapitel. Och där i 15 versen, där ber Jesus så här: jag ber inte att du ska ta dem ut ur världen, utan att du ska bevara dem för det onda. Kan det sägas tydligare? Jag ber inte att det ska odlas en andlig miljö som är isolerad ifrån omgivningen. Nej, du ska inte ta dem ut ur världen, utan du ska bevara dem från det onda. Det vill säga, en kallelses riktning är alltid att göra världen bättre. Det som Gud har lagt ner är alltid till för att berika någon annan, berikade sammanhang jag är ställd i. Det här kommer gång på gång tillbaka. Och när Efesierbrevet talar om arbetsplatsen, för det görs faktiskt så, vi ska titta lite närmare på det. Det är ju precis som när man berör genderfrågor, så har ju i alla tider också arbetsplatsfrågorna varit oerhört laddade. Helt plötsligt så dyker arbetsgivarföreningar och fackföreningar och alla möjliga saker upp, och det blir kamp om löner och allting. Och man kan säga mycket om de första kristna, men buskablyga var de inte. Paulus, han ger sig rätt i den här undervisningen på alla områdena samtidigt i Efesierbrevet, om du läser det. Så tar Paulus upp de här frågorna, hur relationerna ska vara makar emellan och hur det ska vara också i yrkeslivet. Och vi ska läsa tillsammans där, och det märkliga i det här sammanhanget, jag kan väl kommentera det direkt, det är att det som då rådde på dåvarande arbetsmarknaden, som faktiskt undervisas om här, det är slaveri. Och för oss när vi läser den här bibeltexten i Efesierbrevet 6, så får vi en svårighet, därför att Bibeln faktiskt inte kommenterar slaveriet som sådant. Trots att texterna i övrigt är tydliga med att en människa kan aldrig äga en annan. Det bibelordet möjligen, frånvaron av kommentar och uttryckligt i den här texten vi alldeles strax ska läsa, det kanske i sig är en kommentar. Nämligen att det kristna yrkeslivet ofta får levas ut i en miljö som inte är den av Bibeln beskrivna. Men det funkar ändå. Vi ska läsa tillsammans nu i Efesierbrevet 6 och vers 5. Då står det så här: ni slavar, lyd era jordiska herrar, ärligt och uppriktigt och med respekt och fruktan, så som ni lyder Kristus. Var inte inställsamma ögontjänare, utan var Kristi tjänare som helhjärtat gör Guds vilja. Tjäna villigt och glatt, det gäller ju Herren och inte människor. Ni vet att var och en som gör något gott får sin lön för det av Herren, vare sig han är slav eller fri.
Och ni som har slavar, handla på samma sätt mot dem. Och använd inga hårda ord. Ni vet ju att det och ni har samma herre i himlen. Och han tar inte hänsyn till person. Okommenterat så är det ändå så att Paulus och bibelordet här går in i den konkreta situation som rådde i Efesos. Ni slavar, lyd era jordiska herrar. Ganska märkligt. Borde det inte ha kommenterats? Nej, kanske det ligger en Guds visdom i att det inte sägs. Därför att det är ytterst sällan som ett kristet yrkesliv kan levas på kristna premisser. För det har alltid varit så att kallelsen för oss som tror in i miljöer som inte dikteras utav Bibelns principer. Det kan vara så att det just det där själva diamanten visar sig när själva systemet, i det här fallet livegenskapen, är det märkliga och konstiga. Så det är ändå så att det finns ett kristet förhållningssätt. Det tar ju flera århundraden innan slaveriet är avskaffat och då i de allra flesta fall på biblisk grund. Det är så Clapham-gruppen växer fram i London som talar om att ta bort slaveriet. William Wilberforce, och ni kan de här berättelserna. Det är på biblisk grund, utifrån en kristen övertygelse. Det är så Amazing Grace skrivs utav slavägaren eller slavhandlaren. Förundrad jag hör, Amazing Grace, how sweet the sound. Där han talar om nåden att faktiskt bli förlåten. Att ha varit en hantlangare i ett så vidrigt system. Vad säger nu bibeltexten här? Jo, den uteslutna kommentaren är, tror jag, just på grund av att du och jag väldigt ofta lever vårt kristna liv på fientligt territorium. Man jobbar för sin försörjning och i stora stycken så är den miljö vi finns i något som strider mot grundläggande bibliska principer. Och ändå är vi kallade, som det fanns i den här texten, att upprätthålla trons principer så långt vi kan påverka. Relationen mellan slav och slavägare, den var inte i formell mening möjlig att bryta på den här tiden i Efesos. Däremot så är det tveklöst så när vi läser texterna att relationen mellan slavägare och slav, mellan arbetsgivare och arbetstagare om du så vill, den förändras drastiskt när personerna blir frälsta. Man kan notera väldigt tydligt där att någonting händer mellan sociala grupper. Därför att frälsningen innebär också att man förstår min medmänniska. Det är en person som Gud har lagt ner en kallelse hos. Det är så att den som jag har fått ansvar för är någon som Gud har kallat från början. Gud har lagt ner någonting i det här. Det är helt nya ögon som en arbetsledare ser på sina anställda när man har kommit till tro. Helt plötsligt så är de anställda inte bara redskapet för vinster eller framgång eller någonting sånt i företaget, utan på ett helt annat sätt så blir det människor jag har fått ett ansvar för vars kallelse ska förverkligas. Du som är anförtrodd ledarskap, se på dina medarbetare med de ögonen. De är inte till för att tjäna dig. De är där för att tjäna Herren. Och förverkliga det Gud har lagt ner i deras liv. För Gud har lagt något hos alla människor från början. En troende vd vet att det inte bara styrelsen och ägarna som ska ha vinst. Inte bara det går ut på. Utan det är också så att en anställdes kallelse ska förverkligas. För Gud har lagt ner någonting hos andra. Man ser en älskad broder. Det är ju det här som Adams julsång handlar om, som vi sjunger här. Ut i din slav, du ser en älskad broder. Så är ju julsången. Vad är det? Jo, när tron kommer, när Jesus kommer in i ett sammanhang, så förändras de sociala strukturerna. Även om du inte kan förändra strukturerna som sådana alltid, så blir det ett helt annat förhållningssätt. Kallelsen hos en människa är att andra ska
lyckas. När en människa blir frälst, då får man ett annat synsätt på dem som man arbetar tillsammans med. Man får också rätt attityd till själva jobbet. Det som vi läste ifrån Efesierbrevet var tjäna villigt och glatt. Det gäller ju Herren och inte människor. Lade du märke till hur det står här? Och det här tror jag kan vara, ibland måste vi få ihop bilderna när vi har kommit till tro. När vi går till jobbet så är det vi gör, golvet som ska städas, metallbiten som ska svarvas, skolklassen som ska undervisas eller vad som nu är det vi gör. Då är det så att det gäller Herren och inte människor. Därför att Gud har lagt ner någonting och kallelse, det är aldrig i texterna vad du ska bli. Jag har ju ofta kommit på att tänka så. Ja, men kallelse, det är vad jag ska så småningom bli. Kallelse är alltid omedelbar, precis som Jesus säger, följ mig. Omedelbart. Det vill säga, vi förverkligar de principer och de gåvor där Gud har lagt ner. Principerna som han har sagt, gåvorna han har lagt ner i våra liv. Det förverkligas omedelbart. Du går direkt in i ett uppdrag. En kristen medarbetare är helt ärlig och pålitlig. Man skiljer ut sig. Är det någonting som händer när du kommer till tro? Ja, så är det att du får ett annat förhållningssätt. För det gäller ju Herren och inte människor. Var inte inställsamma ögontjänare. Det är ingen tillfällighet om du tittar på den svenska kartan. Att kreativitet och framåtanda när det gäller företagsamhet nästan helt och hållet sammanfaller med det vi skulle kunna kalla för bibelbälten eller väckelsetrakter. Det är ingen tillfällighet. Därför att om det är många människor som kommer till tro så har man ett seriöst förhållande till det man håller på med. Kreativiteten väcks. När du har människor anställda som är troende, ja då har du helt plötsligt några du kan lita på. För det gäller ju Herren och inte människor. Du får arbetsgivare som ser på ett helt annat sätt. Att vara anställd i ett sammanhang där hela sammanhanget är till för att jag ska förverkliga en kallelse. Det är klart att det ger ett annat tonläge. Jag skulle bara vilja säga det, en mantel kastas över ditt liv. Det finns någonting som redan ifrån första stund lades ner. Redan innan du hade tagit ett första andetag så fanns Guds plan och tanke där. Det är inte så att vi kan med ord förklara det. För det ligger utanför det området. Men det är fullt ut möjligt att med Guds andes hjälp utforska. Se vad det är som Gud har lagt ner. Och då skulle jag bara vilja säga det och återupprepa. Kallelsen är väldigt logisk. Har du gåvor så är det inte helt otroligt att Gud vill du ska använda dem. Så krasst blir det. Det som handlar om det himmelska blir inte ogreppbart. Utan har Gud lagt ner någonting? Har du ett påfallande gott ordningssinne? Ja, men då är det ju inte helt otroligt att du ska ha den typen av uppdrag. Det är inte så att Gud kallar oss in i det vi är totalt inkompetenta i. Så är det. Utan Gud för oss ju, både med talangen han lagt ner från början och talangen han ger rent andligt, för han oss in i uppdrag där det faktiskt går lätt att tjäna. Gud är logisk. Det är Jesus själv som talar om talenterna eller talangen. Där han säger, gräv inte ner det som har lagts ner i ditt liv. Om du är någon som har fått en talang eller flera talanger, se till att du använder det du har. Jämför dig inte med andra som har fler talenter, utan använd det som Gud har lagt ner i ditt liv. Har du fått bara en enda spik att slå på, slå då på den tills du kommer hem till Herren. Är det så att din talang, att du upplever den begränsad, så vet du att du på vissa områden har en talang. Och jag skulle också bara vilja öppna upp och säga, under den närmsta tiden i vår kyrka nu så kommer vi att initiera, ska vi säga, talangupptäckt. Var är du som är kallad att hjälpa till? I en expansion som vi är med om som församling så är det så att vi klarar inte med gamla system att härbärgera och ta vara på det Gud gör i vår församling.
Utan här har Gud lagt ner någonting. Och under den närmsta tiden nu, några månader, så ska vi tillsammans identifiera var finns de som kan hugga i och hjälpa till. Som med talang, professionell kunskap och på annat sätt kan vara med och bära den här församlingen in i nästa led. Vi är helt övertygade om att Gud har lagt ner gåvorna. Tricket är ju att vi identifierar och upptäcker det här. Och hur upptäcker vi? Jo, genom att vi alla börjar leva i det Gud har lagt ner. Har du fått gåvan, det står faktiskt om den i Bibeln, att uppmuntra andra. Ja, men då märks det ju att man blir lite extra glad när man möter dig. Har du den kallelsen så kör igång. På samma sätt om du har gåvan att hjälpa de behövande. Kör igång. Lev i din kallelse. Kallelsen är inget som kommer sen. Börja med de möjligheter som finns nu. Precis som Efesierna gjorde. Även om inte hela samhällssystemet är det perfekta, så börja och praktisera det som är himmelska principer. Trots att det var omständigheter som var mindre önskade. Om du har kallelsen att stå upp för sanningen, var då rakryggad. Är det så att du har fått ekonomiska resurser och att du har gåvan att generöst dela med dig? Ja, men gör det. Börja och lev i det här så Herren kan fylla på. Då märks det vilken gåva du har. Har du gåvan att vara bedjare, ja, men gå då in i din kammare. Bed för församlingen. Bed för dem som behöver hjälp. Tala om det goda och positiva både med Herren och människor. För det märks ju att Herren har lagt ner någonting. Gräv inte ner din talang. Det Jesus är tydlig med, det gäller Elisa. Vad gör du med manteln som är kastad över ditt liv? När vi en gång kommer hem till Herren, så kommer det enligt bibeltexterna faktiskt att vara så att frågan kommer att ställas. Hur förvaltade du det Gud la ner i ditt liv? Grävde du ner det, för att tala med Bibelns språk? Eller använder du det? Är det så att det som Gud la ner egentligen låg i träda? Större delen och nästan hela livet. Du, oavsett ålder nu, så skulle jag bara vilja tala tro in i ditt liv. Gräv upp talangen och börja använda Gud har lagt ner. Det som han redan innan du blev frälst hade planerat skulle ske med dig. Han som utvalde dig redan i moderlivet har en tanke och en plan. Gräv inte ner ditt pund. Gräv inte ner talenten och talangen. Gåvan, begåvningen som Gud har lagt ner. Utan använd den. Var inte lat. Det gäller ju Herren och inte människor. Har du en ganska tuff period med studier framåt och du vet att ja, det här är något jag ser fram emot. Du, sluta inte trampa på cykeln när det lutar uppförsbacke. Tryck på ännu hårdare. För det gäller ju Gud och inte människor. Om det är motigt och du kommer liksom inte fram den vägen, du tryck till ännu hårdare. För Gud har lagt ner någonting. Och fienden, han vill fresta till att lägga ner. Du som har fått generositetens gåva. Det är oerhört mycket frestelse på vägen. Och man hittar tusen orsaker att inte vara generös. Att inte investera in i det som Herren vill göra. Det finns alltid en massa ursäkter som är helt relevanta i sitt lilla sammanhang. Men ser du i det stora så kommer du en dag att få frågan. Vad gjorde du med alla pengarna du fick? Vad gjorde du med alla de fina titlarna du samlade? Vad gjorde du med all erfarenhet som du bara bjöds på i yrkeslivet? Vad gjorde du utav ditt liv? Så kommer faktiskt frågan att ställas. Och så skulle jag bara vilja avsluta egentligen med att säga samma sak som Elias sa till Elisa. Du förstår väl vad jag har gjort med dig? Du förstår väl att det här handlar om det Gud har talat in i ditt liv från första början. Det var inte så att det började när du blev frälst. Det var inte så att du blev bättre för att du är helgad. Nej, Gud la ner tanken från början. Frälsningen och helgelsen är till för att du ska kunna fungera i det som Gud redan från början la ner i ditt liv. Låt inte gamla misslyckanden göra att du inte vågar igen. Har du gåvan att sjunga och någon gång har sagt att du inte sjunger så vackert, du tar igen hårdare nu.
Är det någon som har sagt till dig att du, det är inte så att du kan vara med och spela i den divisionen du egentligen var kallad till? Du tränar hårdare, kör mera. För det gäller ju Herren och inte människor. Och djupast, och jag tror det är det som drabbar när vi läser den här första texten om Elia och Elisa. Du vet så väl vilken mantel utav tyngd, utav härlighet som har kastats över ditt liv. Du vet att här ligger en begåvning, här ligger det någonting som Gud menade någonting med. Du förstår väl vad Herren har gjort med dig. Du förstår väl vad en sån här miljö gör när det faktiskt berörs det som ligger djupast hos dig. Och jag skulle önska att bara under några minuter nu att Herren fick verka så att återigen så tänds tron på att det är möjligt. Återigen så ser du de här portarna som du ska gå in i. Och har du haft det kärvt ett tag och det är som att kallelsen på något vis hålls tillbaka. Du står bara fast. Stå i tron att Gud har lagt ner något från början. Det var ingen tillfällighet när du blev till. Och så länge vi lever och andas så har Gud en plan. Skulle det vara så att Gud har tänkt att nej, men nu är det inget kvar att göra. Då kan jag berätta för dig, då slutar du andas. Då tar han hem dig. Men så länge han behagar att ha oss här så har han en plan. Då är det inte färdigt än. Det är inte färdigt förrän vi är hemma hos Herren. Du som av olika skäl, sjukdom och annat, har liksom tänkt att nej, men Gud, han har inget. Det blir liksom ingenting. Mänskligt motstånd eller vad det är. Du, lyft blicken. Så länge du tar ett andetag så har Gud en plan. Därför flyr vi till honom i frälsningen för att renas. Därför helgar vi oss för att kunna leva ut det som han från början har lagt ner i varje människas liv. Precis som vi brukar så ska vi nu be tillsammans. Även om vi är många som vanligt i Pingstkyrkan så är det ändå så att någon eller några har ett speciellt tillfälle att det här är stunden när du får komma tillbaka. Kanske är det så att du aldrig har bekänt dig som kristen. Du hälsar ni idag är att Gud har känt dig långt innan. Han visste när du blev till. Han har lagt ner något i ditt liv. Han har utvalt dig. Så ta bara emot honom som din frälsare. Vi brukar göra så här i kyrkan att oavsett vad vi är i den här stora gruppen av människor så har vi möjlighet att räcka vår hand. Och när du gör det så generar vi det inte genom att peka ut dig här framifrån eller så. Men vi tror att det är viktigt att inför Gud och inför oss själva och inför ett sammanhang faktiskt markera jag är den som behöver förbön idag. Nu frågar jag, var är ni som vill ha förbön idag? Bara räck era händer där ni befinner er just nu. Så ska vi be för alla er. Gud välsigne, det är många här nere och Gud välsigne på läktaren också. Herren är här. Han har en tanke och en plan med ditt liv. Det är ingen slump. Det är ingen slump det som har hänt utan Herren är med. Var det någon ytterligare så ska vi be tillsammans. Vi ska be för dig också och er. Gud välsigne er. Nu ber vi hörni. Tack Herre för att du som berörde oss redan innan vi blev till. Herre, tack att din tanke och din plan aldrig är någonting som du ger upp, Herre. Dina gåvor, dina nådegåvor kan du aldrig ångra. Herre, nu ber jag dig för alla de som med handuppräckning markerade ett beroende av dig. Herre, du som har kallat, tack att du röjer väg för den kallade. Herre, jag tackar dig för att du med helig ande präntar in värdet hos varje människa. Värdet och talangen som du har lagt ner. Herre, tack att det som har skymt ska borstas bort. Herre, tack för den som får gräva upp sitt pund, gräva upp talangen och börja använda det som du har lagt ner. Herre, den som hittills har lyckats med argumentation att det inte skulle vara möjligt. Herre, nu kommer du med din kraft. Du som gör det omöjliga möjligt, tack att du är här. Herre, tack att du befriar och renar. Tack att du helgar genom det som du har talat ut in i våra liv. Tack Jesus Kristus för din nåd. Herre, jag ber dig för den som brottas med vägval i kallelsen. Herre, tack att du är här, du som kan ge klarhet. Tack Jesus Kristus för din nåd. Vi prisar dig, Herre. Amen.